2. Kör! Staten har gått i kvällens första lopp, 2013 år på Kalmartravet. Utifrån kommer nummer 5, Bell Giuliano, som är på väg till ledningen innanför. Där finns nummer 4, Ruffaraz. Det är 5, Bell Giuliano, som öppnar allra kvickast. Innanför där också nummer 1, Idol BT. Där finns 4, Ruffaraz, innanför 5, Bell Giuliano. På upploppet invändigt har vi Let's Try utvändigt nummer 8, Heavy Rotation, som har kopplat grepp i andra spår. Elba Amadeus gör ett försök långt ut, avslutar nu också. Ankelbråde, favoriten i loppet, skapligt, men det ser ut att vara klart här. Oskar Nilsson har 100 meter kvar. Han kommer att vinna tillsammans med Fredrik Perssons nummer 8, Heavy Rotation. Två. Kör! Stotten har gått i kvällens andra lopp. Det är nummer 1, Mr. Top, invändigt, som försöker ta emot utvändiga hästar. Det finns 3, Verazzan och Giant. Utifrån kommer nummer 6, Vatican Sun. Sedan i andra spår som 2, nummer 5, MT Dark Horse. Fjärde sedan nummer 2, President Emena. Men den kommer in på upploppet, så leder Marina Ginman bakom nummer 4, Pine Cats. Attackerar igen då gör nummer 7, Trim Setting. 6, Vatican Sun. Där finns 2, President Emena. Men den är mitt inne på upploppet, så leder allt jämt nummer 4, Pine Cats, som har grepp. 100 meter kvar. 4, Pine Cats, kommer att vinna monteloppet tillsammans med sin ryttarinna Marina Ginman. 4, Pine Cats. 18 har gått i V65s inledning. Hård öppning att vänta mellan nummer 2, Manhattan Sassy, 3, Noah Kelby, som pressar på utsidan. 2, Manhattan Sassy, 3, Noah Kelby lyckas dock försvara upp ledningen mot 3, Noah Kelby, som tas upp och backas ner bakom. Så. Där bakom 3, Noah Kelby, med det 6, Warren Bucko, som har grepp om loppet. Nummer 8, Vispen, gör ett försök att komma närmare. 100 meter kvar, 6, Warren Bucko, 8, Vispen, 3, Noah Kelby, gör ett försök, men de kommer att nå takter. 6, Warren Bucko. Ett. Två. Kör! Staten har gått i V65s andra avdelning. Bra öppna nummer 1, Saladino, invändigt utifrån 3, Julius Hackstable, och nummer 4, Carl Adam. Då ser det ut när Carl Adam upp och känner på nummer 1, Saladino, inledningsvis. Så har vi ny ledare i nummer 4, Carl Adam. Ut för att överta igen då, tror jag, nummer 1, Saladino. Peter Ingves ut i andra spår igen. Backats ut också nummer 4, Carl Adam. Jo, 3 hästar i bredd. Han har upploppet, snår i 4 hästar i bredd. Invändigt så är Saladino slagen. Här kommer penalty, för här kommer Jamani Olan. Här kommer också mellan hästar. Invändigt Julius Hackstable, som stöttdyker. 3, Julius Hackstable. Längre ut 4, Carl Adam. 3, Julius Hackstable. Hittar lucka invändigt och vinner för Oskar Nilsson. Staten har gått i V65s tredje avdelning. Favoriten Stina Martinette öppnar bra mellan hästar. Innanför där finns ett Valpol Severa. Utifrån laddas också nummer 8, GK alias Udippa. Så det är galopp för nummer 5, bara Rock'n'Road. Gången utav slutsvängen. Först ur den sista svängen in på upploppet kommer invändiga nummer 4, Stina Martinette. Med nummer 10, Global Navigator, i andra spår, som kopplar grepp här inne på upploppet. Och kommer Vilma Brick ut i banan, fastlåst där bakom med massvis med kraftigt kvar. Nummer 1, Valpol Severa, som inte får se dagens ljus än så länge. Global Navigator leder. Närmast utifrån gör också nummer 7, 6, Agrippina, 6, 10, Global Navigator. 2. Kör! Staten har gått i V65s fjärde avdelning. Figaro Sund, invändigt utifrån, kommer nummer 3, Lost in Dreams, och pressar för ledningen. Har övertag i andra spår och leder nu loppet. 3, Lost in Dreams för... Så galopperar 3, Lost in Dreams. Då är det nummer 1, Figaro Sund, som övertar. Där bakom 6, Dreaming Princess, 13, Jessica Palema. Attack i vidare spår kommer nu också från nummer 5, Kemas Goal. När vi kommer in på upploppet så leder Falknalan. Så galopperar Falknalan. Galopp för Falknalan. Då är det ledning för nummer 8, Picka Bort Charm, som har grepp. Här kommer Kemas Goal, här kommer Dreaming Princess. Men greppet här, den sista biten, det har nummer 8, Picka Bort Charm! Staten har gått i dagens dubbels första avdelning. Bra öppning från nummer 3, Frasil, som öppnar bra utifrån också. Nummer 4, Eko Nalan.
Nummer tre, Frasil i ledningen utifrån, så galopperar Ekonalan fram då som andra häst istället. Nummer sex, Dollar Zone, som tas upp och backas ner bakom. Sedan fem ledande kommer in på upploppet, så är det nummer tre, Frasil, som leder. Har ryckt undan, har fått ett par tre längre ner till nummer fem, Lena Lind i sex, Dollar Zone, nio, Gridi, SC, tio, favorit BT, kommer ända ut i femte spår. Men det är Frasil som leder, med de närmar sig. Lena Lind, här kommer Dollar Zone mitt i banan, upp utvändigt 100 meter kvar. Frasil eller Dollar Zone, så kommer närmare och närmare, 100 meter mitt inne på upploppet. Sex, Dollar Zone, men det är hårt! Staden har gått i V65s avslutning. Det är nummer två, Toralf Jubb, som öppnar bra utifrån. Provar också nummer tre, Atti Koger. Kommer in på upploppet i V65s sjätte avdelning, dagens dubbel två, så leder och anför nummer två, Toralf Jubb, provar och rycker från 380 kronor. Här kommer nummer ett, Gambrinus De Gato. Två Toralf Jubb, så närmar sig ett Gambrinus Gato, 380 kronor, kommer närmare, med det två Toralf Jubb som alltjämt tar greppet och rycker från här den sista biten. Två Toralf Jubb, Untersteiner. Staten har gått i kvällens nionde lopp. Bra öppning från mitt i banan från nummer fem, Orgoglio Lavec, som brakar till ledningen. Utifrån kommer också nummer sex, Mala Sussi. Men det är fem, Orgoglio Lavec, som leder. Nionde lopp, lärlingsundomslopp. Övertag i andra spåret för nummer sex, Mala Sussi på fem, Orgoglio Lavec. Full marschorder då för nummer åtta, Credenet, som kommer ut i tredje. Fem, Orgoglio Lavec, håller alltjämt stången invändigt när nummer sex, Mala Sussi, har kopplat greppet här i andra spår. Långt ut kommer nummer tio, Zlatan Seko. Här kommer nummer fyra i Timo Bear tillbaka, men mot mål här. Sex, Mala Sussi. Två. Kör. Staten har gått i kvällens avslutande lopp. Det är nummer tre, Rusty Ras, mellan hästar, som öppnar bra utifrån också nummer fyra, Deckhand. Och det är fyra Deckhand som tar hand om befälet. Galoppade för nummer ett, Rosso Ragazza. Markförlust för nummer nio, Julius Kohl. Men det är fyra Deckhand som leder. Lanta finns Heron HTF, som alltjämt är tvåa. Men när vi kommer in på upploppet så leder Zachrisson 13, Aragon Hayes. Det är 13, Aragon Hayes, som rycker undan inne på upploppet. Har flera längder ner till nummer två, Heron HTF, och 14, Alve Galant. Saken är klar i kvällens sista lopp. Zachrisson vinner tillsammans med nummer 13, Aragon Hayes.